Hallå, ja. Jag heter Siv och jag är den nya Hollywoodfruan. Siv? Gunilla. Siv? Ja, jag tycker om alla människor. Och jag tycker alla ska få vara verkligen som de är. Och det är helt omöjligt. Jag vill bjuda dig hem till på middag hos mig på torsdag. Jag vet inte om det är en fälla jag hamnar i. Alldeles utmärkt. Då ser jag dig på torsdag klockan 5. Vi ses om några minuter. Hej då! Gunilla. Kan jag bjuda dig på lite champagne? Självklart. Jag tänker så här, okej. Okay. Jag känner nu att jag vill ha lite sex. Gunilla, do you know, vet du vad det här kallas? Dildos. Jag tror att vi och jag kan bli goda vänner. Men... Jag har liksom inte sovit ordentligt sen jag var hemma hos dig. För jag trodde du skulle bli gruppsex. Wow! Jag hade känt så här för. Vi gifter oss nu. Åh, gud! Jag är så I'm scared. Got a glass of champagne. I believe she put a mickey in it. In your champagne? Yeah. Tror du att det var illa menat? Jag tror absolut det var illa menat.